Tack, det är paus i samtalen. Niklas, det här är en bonusfråga och vi har en bonusdeltagare också i panelen. Niklas Lindberg. Och, har vi någon springmick förresten? Det har vi inte tänkt på. Nej, du får springa hit. Då tar du min så här. Niklas Lindberg, du är i Svenska biblioteksföreningen och ni har ju både skrivit debattartiklar och publicerat annonser där ni ger er syn på den här debatten och kräver en politisk åtgärd. Vad är det ni vill att politikerna ska göra? Jag vill börja med att säga att vi är ju egentligen helt överens med Kristina om att vi behöver hitta en lösning som möjliggör en kommersiell marknad där biblioteken har möjligheter att vara med och göra rätt för sig och betala för den utlåningen som biblioteken genererar. Så där vid lag har vi egentligen inte någon olika uppfattning. För att förstå vårt engagemang i frågan så tror jag att man behöver backa bandet lite grann till en principiell frågeställning, och det är där vi har landat. Och tittar man på det hela så finns det en grundläggande rättighet för var och en att söka, ta emot och sprida information. Och det är också i den kontexten som bibliotek världen över har skapats för att trygga informationsfrihet i praktiken och sänka trösklar för människors tillgång till litteratur, kunskap och information utan censur eller annan typ av hinder. Och också för att biblioteken ska kunna fullgöra det här uppgiftet så har man också utrustat biblioteken med en särskild yrkeskår, bibliotekarier, vars uppgift är att fritt och oberoende göra urval i den tillgängliga litteraturen som finns för att var en av oss ska kunna vara tillförsäkrade informationsfrihet i praktiken. Och när det gäller e-böcker och det som just nu har hänt så är det så att man har infört karenser. Vilket gör att just när det gäller e-boken och det formatet så kan inte bibliotekarier och bibliotek idag göra ett urval där man samma stund som boken blir publicerad kan förvärva den i det formatet som man önskar. Utan här finns det en begränsning. Och det betyder att hela grundprincipen om biblioteken som en garant för informationsfriheten är ifrågasatt i den modellen. Och det är egentligen det som vi nu har skjutit in oss på. Vi har inte påstått att vi vill ha någonting gratis. Vi har inte påstått att det inte ska finnas någon marknad. Vi har inte påstått att man inte ska betala. Vi har sagt att den här principen måste vi stå upp för. Och det är också den som vi vill att våra politiska företrädare. Biblioteken är ju en politisk idé. Vi har ett politiskt uppdrag. Vi är styrda av kommunpolitiker, landstingspolitiker och rikspolitiker. De måste vara ut på banan och ta ansvar för idén om det fria oberoende biblioteket och ge oss stöd i diskussionen om att hitta en lösning för e-boken på biblioteken och för att det ska finnas en fungerande e-boksmarknad. Och det är det den här frågan handlar om i grunden för oss. En principfråga om bibliotekets roll. Men det är inte ett politiskt beslut. Det är inte ett specifikt politiskt beslut, utan du vill att politikerna ska delta i diskussionen. Politikerna behöver ge sig ut i debatten och ta ansvar för biblioteket som idé. Och om vi nu från bibliotekssidan talar om att den grundläggande idén med biblioteken, där vi fritt kan tillgängliggöra den informationen som finns i de format som är tillgängliga, vi kan inte längre fullgöra det uppdraget, då måste ju våra uppdragsgivare, det vill säga politiken, ta ställning i frågan och säga jo, ni ska fortsätta att fullgöra det här uppdraget. Och då måste de hjälpa oss att ta de initiativ som behövs för att hjälpa till att möjliggöra det. Eller så får man säga så här, nej, i e-bokens tidevarv så får ni ge upp principen om att kunna göra fria och självständiga urval. Och ni får stå ut med att bibliotek och biblioteksanvändare ska vänta i 4 månader innan man kan få boken. Eller evig tid. Eftersom det till och med är så att det finns e-bokstitlar som aldrig någonsin kommer till biblioteket. Och den debatten måste man ge sig in i. Vi klarar inte ut den själva. Och därför måste våra uppdragsgivare vara med och föra en sån diskussion. Sen om det i sin tur leder till att det fattas politiska beslut. Eller förändringar. Skjuta mer till mer pengar eller vad det nu kan handla om. Det får visa sig i det kommande samtalet. Men du har ändå 2 politiska företrädare här. Chans att be dem. Ska de förbjuda den här karensen? Det tycker jag är en sak som bör diskuteras om det ska vara möjligt att undanhålla biblioteken titlar. Det tycker jag är en sak som kan diskuteras.
Får jag bara säga, alltså jag måste bara få säga det, att det är, jag tror inte något förlag som vill undanhålla några nya titlar, utan det här handlar ju bara om när och hur titlarna ska komma. Våran nya modell som vi förespråkade handlar om att en licens per titel, och att man kan tänka sig att en sån licens skulle omfatta ett antal utlån eller en viss tid. Och det är liksom, då bygger man in en liten tröghet i systemet, och då skulle också alldeles sprillans nya böcker kunna köpas av biblioteken, för då reglerar man, då blir trögheten priset eller antalet utlån. Så att det skulle vara möjligt med nya titlar också då. Alltså allt är möjligt med en riktigt flexibel modell. Men sen, om jag inte helt fel underrättad, så tror jag också att det dröjer också några veckor i alla fall när en ny pappersbok kommer ut innan den finns på biblioteket för utlån. Tack. Då har vi fått förståelse för de här bägge positionerna. Mycket pedagogiskt. Och för att fortsätta på det här härliga talkshow-maneret med surprise-gäster. Så till surprise. Det här går. Har ni vad jag säger i alla fall? Men det klipper ju hela tiden. Vad ska jag göra, ljudmannen? Okej, så här. Det ser jättebra ut på tv. Ryggen mot kameran och armen i vinkel. Mattias Frenius, du är på Norstedts och du håller på med de digitala utvecklingsmöjligheterna. Ja, hur ser du på biblioteksföreningens krav? Varför måste man ha en karens, och vad skulle bli konsekvensen om man slopar den? En nätt liten fråga att svara på spontan debatt. Jag tror att det är egentligen lättare att svara på vad som inte kommer att ske om vi fortsätter som vi jobbar nu. Och det som inte kommer att ske är att en man som Magnus Dimert kommer inte att kunna sälja särskilt många e-böcker. Även om han är en bevisat skicklig bokhandlare och uppenbarligen nu ännu skickligare som PR-man, så kommer han inte att kunna sälja e-böcker. Varför då? Jo, för att alternativet finns hela tiden, att det är gratis på biblioteken. Och då kan man fundera på, är det någonting som vi skulle se som ett problem i det här sammanhanget? Ja, jag tycker faktiskt det. För det som händer då, det är att vi som förlag får mindre pengar. Får vi som förlag mindre pengar, vad händer då med våra upphovsmän, det vill säga författarna? Jo, de får mindre pengar. Och där är det möjligen så att jag är lite naiv, men jag tror faktiskt att det är ganska bra om det finns både författare och förlag för att hålla ett litterärt system igång. Och då blir frågan, vad kan vi göra då? Då finns det egentligen två alternativ. Antingen så måste det pumpas in mer pengar från offentligt håll för att hålla liv i det här litterära systemet. Svensk bokbransch idag omsätter ungefär 7 miljarder kronor. Och det är faktiskt den typen av belopp som vi pratar om som skulle behöva pumpas in om man driver det här till sin spets. Och det är jag inte säker på att någon av politikerna här framme kan säga och utlova till nästa års Almedal att de är beredda att höja den typen av anslag. Det andra alternativet är att faktiskt ge oss kommersiella aktörer förutsättningar för att bygga den marknad som vi vill bygga och som vi tror och faktiskt kan påstå vet kommer om vi får rätt förutsättningar. Och där tycker jag att det är väldigt, väldigt olyckligt och trist att vi har hamnat i den här positionen gentemot biblioteken, som vi förstås egentligen tycker väldigt mycket om. Men du sa att vi vill ha en dialog framöver, och det tror jag gäller alla i det här sammanhanget. För det borde inte vara en omöjlighet att hitta fram till ett upplägg där vi faktiskt alla kan vinna på att sprida e-bokens lov. Men där vi har hamnat nu så kommer det bara leda till att det inte blir en kommersiell marknad, och det kommer skada det litterära systemet över tid. Tack så mycket, Mattias Frenius. Och det är inte bara en pedagogisk utmaning, det är också en akrobatisk utmaning att klara av de här historierna. Det här är ju egentligen hopplöst att försöka bena ut det här. Nu har vi i alla fall fått tre tydliga positioner här i frågan, och vi kommer få många tillfällen att prata om det här vidare. Vi vill i alla fall bara lyfta upp det. Nu är vi inne på lånad tid. Det var en avsiktlig ordvits, men jag tänkte ändå avsluta med att ställa frågan till riksdagsledamöterna. Vad kan ni göra i den här debatten? Kan ni gå in och
stifta lag eller ta någon i örat eller driva opinion? Eller vad är liksom politikens roll i en sån här debatt, Mats Pertoft? Jag tänkte precis bolla över frågan till Christian. Han sitter ju ändå i kulturutskottet. Nej, men ja, det är jättesvårt att säga någonting rak arm eftersom det här är en fråga som just snarare hör ihop med digitala frågor, fri tillgång och så vidare. Naturligtvis måste vi värna biblioteket som kunskapskälla. Det är ju självklart. Och det är en grundstomme i kulturarbetet överhuvudtaget. Samtidigt som har vi ju naturligtvis upphovsrätten och författarna och förläggarna som också måste, vi vill ju få igång en marknad. Jag menar, biblioteken existerar ju också för att det finns den här marknaden. Mm. För att det finns böcker att låna ut och så vidare. Men i första hand skulle jag ju vilja att man fortsätter förhandla och leta efter lösningar. För jag tror inte på att vi politiker ska gå in och lova eller alltså lagstifta i sådana här frågor. Så det är liksom yttersta nödfall i så fall. Och budgetpengar, ja, vad var det? Finansministern hade till slut i Anders Borg lovade visst igår lite mer pengar till infrastruktur. Men 7 miljarder, inte för att jag håller på med Alliansens budgetförhandlingar, men jag tror inte det finns 7 miljarder för det här, tyvärr. Christer Nylander, du får sista ordet. 7 miljarder ungefär hela kulturbudgeten, tror jag. Jag är också lite jävig i detta, därför att det är så mycket produktplacering här idag, så jag kan ändå säga att jag har gjort en spänningsroman i höst. Är det sant? Ja, och jag tycker naturligtvis att det är viktigt att författare får betalt för det man jobbar med. Men, för du har ju så lite betalt. Precis. Vad är politikens roll? Jag har varit inställd på att politikens roll har handlat om backlist, det vill säga gammal litteratur som inte marknaden kan bära digitaliseringen av. Jag tror att det har hela tiden varit liksom min fokus i den här frågan när det gäller digitaliserad litteratur. Jag hoppas att de samtal som förs och som just nu pausar har förstått, men att de ändå kan leda fram till att man hittar en lösning. Därför att det är klart att om all litteratur som skrivs ska finnas tillgänglig gratis i obegränsad mängd från dag ett, så försvinner ju marknaden för digital litteratur. Och det är liksom ingen lösning, utan här måste nog branschen, de olika parterna, försöka hitta en lösning. Och är det så att politiken kan hjälpa till att hitta den där lösningen, så är det klart att politiken också kan finnas med när man samtalar. Men jag tror att man så långt möjligt ska undvika det. Jag tror att det vore nog det bästa om man kunde hitta en lösning mellan parterna. Vi låter det vara slutord. Tack så mycket. Tack till er som har varit här och lyssnat och tagit intryck. Ni får ta med er den här. Men ni får inte ta med er den här. Den får ni lämna tillbaka till Magnus Diemert. Tack så jättemycket till er. Tack så hemskt mycket till panelen. Det har varit väldigt upplysande. Det finns jordgubbar kvar, det finns dryck kvar. Ni får välja själva om ni vill diskutera moms eller lån med er granne. Helst båda. Mm.